Hej allihopa! Jag visste inte vad jag skulle göra för video idag. Så jag funderade och funderade. Men så kom jag på att jag ska ju vara på katthemmet idag. Så jag tänkte jag göra en liten video när jag är här. Jag ser lite hemsk ut nu. Jag har på jobbat här i nästan 3 timmar nu. Och det är många katter som ska ha mat och det är många katter som ska leka och busa. Det är väldigt många kattungar just nu som det brukar bli efter sommaren. Det är ju lite tråkigt i sig, men det är lite kul att vara här med dem. Jag ska visa en liten kille här som är den minsta. Hej! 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 Han är jätteliten och söt. Där har vi en annan liten kille. De är väldigt busiga. Och väldigt, väldigt söta. Och där sover den minsta lilla killen. Och det här blir en väldigt konstig video. Handhållen mobil. Men det får bli så. Gud, jag ser hemsk ut. Jag har en liten kille som är nyfiken. Var ska du någonstans? Var ska du någonstans? Här? Var ska... Aj! Bus! Bus! Här har vi lite andra trötta små ungar. Här är det väldigt många. Som man inte ser just nu. De är kanonduktiga på att gömma sig. Hej! Hej! Det är, vad ska man kalla det, kontorskatten som är här. Som, jag tror inte ens han är adopterbar. Utan han bara bor här. Och skelar med oss när vi jobbar här. Jag gillar att vara här. Det är... roligt och tacksamt och jag gillar detta jobbet även fast man inte får betalt. Och jag har jobbat nu i, inte riktigt 3 timmar. Snarare 2,5. Så lång tid tar det ju inte. Och nu är jag ju färdig. Det är därför jag spelar in en film. och det är så här det ser ut. Alla har en varsin stor bur. Så mycket plats som det går. Ibland så släpper vi ut dem här ute. Jag vet att det är många som tycker att det är hemskt med katthem. Och att de inte har det bra. Och att de bor i burar. Hej. Hej är det? Är du gosig? Är du kelig? Han är så söt. Sätter mig på golvet om jag bara ska sitta och prata. Hej. Men som ni ser så har de väldigt stora burar och vi tar hand om dem så gott det går. De får mycket kärlek och godis och lek och de är väldigt gosiga för det mesta. Idag är det söndag så om 3,5 timmar ungefär så är det öppet hus. Och då kommer, det har de varje söndag, och då kommer folk hit, då kommer folk hit 3 till 5 och så får de titta på alla katter. Får de ge godis och klappa lite och se och så om de är intresserade av någon katt och så är det bara att tinga någon man är intresserad av och så kan man komma och hämta sen. För vi vill ju att alla ska få ett hem. Om det är någon som bor i Östersund som tittar på denna så vet ni att det finns ett katthem med väldigt många kärleksfulla katter som vill ha hem. Jag älskar katter. Jag ska vända på kameran och ta en liten rundtur så ni ser lite bättre. Så ja. Nu har vi så många kattungar. Där sover de småttingarna. De är så söta. Och här är det ett helt rum som de har.
Det är inte jättemånga katter. Det är inte alltid bara kattungar som behöver hem. Det är stora katter också. Stora och vuxna. Och lite äldre katter. Och här har vi mera. Ett helt rum med katter. Och bebisar. Och de är så söta. De sover hela tiden. De är så fina. Hej. Hej. Fluff. Bebisar. Och nu har alla katter fått mat och vatten och rena lådor. Och torrfoder så att de klarar sig tills ikväll. Så de borde vara glada och nöjda när det är öppet hus. Så nu ska jag ta mig hem. Inget lek eller godis idag för att jag orkar inte. Det var ett långt pass. Så jag ville spela in en video idag bara. För att jag älskar katter. Och jag vet att YouTube och internet är väldigt kattintresserade. Så jag tänkte det här kunde vara kul. Det här var min dag. Nu ska jag hem och äta lunch och sen ska jag inte göra någonting, tror jag. Som poängen med den här videon är bara, titta katter! De är så söta! Kitte, kitte! Det är poängen med den här videon. Hejdå allihopa! Ge den här tummen upp om ni tycker om den. Och om ni tycker om katter så vill jag ha tummen upp, absolut. Och glöm inte att adoptera. Så jag... Jag har klättrat mina ben. Gud, jag kommer få klippa så mycket i den här videon. Jag vet att det är lite hemskt, man vill inte. Gud, jag blir yr när jag gör så här. Det blir säkert ni också. Får det armen. Gud, vad blek jag ser ut nu. Jätte, jättevit verkligen.